Skådespelaren Jared Leto pekas ut som Angelina Jolies nya pojkvän, rapporterar Hollywood Life. Jared Leto uppges ha hjälpt Angelina Jolie under den svåra tiden efter skilsmässan från Brad Pitt, skriver tidningen. Och tidningens uppgiftslämnare menar att de två är menade för varandra. Men attraktionen mellan de två skådespelarna är tydligen inget nytt. Enligt en uppgiftslämnare ska Brad Pitt ha sett det redan innan skilsmässan, rapporterar tidningen Hollywood Life.